Gästrikland, Hälsingland och Hässelvall som har öst in mål under gruppspelsmatcherna. Lite nazist i matchen. Ja, det ligger en delad all time på femte plats. Över poäng. Ja, det är... ja, nu är det Södermanland som går för ett andra mål här. Strax bara minuten kvar av den första perioden. Han har lite bättre kalabalik nu. Framför Hansen i Hälsinglands mål. Ja, vad fint det är. Där kommer målet. Och det är Ebba Hässelvall som får göra sitt första mål i matchen. Och med tanke på det vi har sett, hennes fart och hennes härliga gnista i allt det hon företar sig på isen, så är det väl inte jätteologiskt att det sker. Nej, men det här var otroligt fint. Här vi kuckar på kant. Här kallas det i mitten. Holmberg, jag vill ha den, jag vill ha den. Och så vet hon att hon har Ebba Hässelvall på vänsterkanten där. Det här är ju en otroligt lång förflyttning för Alva Hansen där. Och den är ju distinkt. Hässelvall sätter ju den 10 gånger av 10 på den distansen. Men det är just det här som är fint. Att hon tar initiativet, Holmberg. Och sen sprätter hon den i krysset. Snyggt. Och de vet ju precis vad de har varandra i det här läget.